på er alla där ute. Idag så är det tisdagen den 14 april. Tekniskt sett är det natten till den 14 april just nu, men för ska vi inte åka upp oss på små saker, utan i alla fall, påsken är ju över nu, så det blev ett lyckat påskfirande för min del i alla fall, så det var ju roligt. En nackdel var väl att det blev lite för mycket choklad, men det brukar ju bli så till både påsk och till jul. Men i alla fall, det är så att jag hade ju utlovat nya avsnitt av Motalamannens teorier, och det är på gång. Det är två grejer som två idéer är det som jag har till nya avsnitt, och jag tänker sätta igång med förarbetet nu till ena videon redan nu under dagen, tänkte jag. Och det kommer att ta ett tag att göra videon, för det kommer gå åt en hel del förarbete till den. Jag måste göra en hel del research och sådär, och jag vet en del om det här fallet, så att säga. Jag kan avslöja så här mycket i alla fall, att det rör sig om ett kriminalfall, och det hände på 60-talet i England. Mer än så tänker jag inte berätta, men det här fallet är lite mer komplicerat än det kanske låter, så det är därför jag behöver göra lite, jag vill inte slarva när jag gör den videon, utan jag vill vara påläst och sådär, och ha anteckna nödvändiga detaljer och sådär, och så vidare. Så exakt när det här kommer då, när det här avsnittet är klart, det är svårt att säga, men det blir det är på gång nu i alla fall. Sen har jag en idé till ett annat avsnitt också av Motalamannens teorier, som är lite lättare, tror jag i alla fall, så vi får se om jag kanske tar i tur med förarbetet i det parallellt, och sen snickrar lite på det vid sidan av och lägger upp det innan nu. Men vi får se hur jag gör med den. I alla fall, nu vet ni i alla fall att det är på gång. Ja. Och det släpptes ju ett nytt avsnitt av Creepypodden. Det kom ju nu på, släpptes ju nu igår, måndag alltså. Jag hade tänkt lyssna på den innan jag gick och låg mig igår då, men så glömde jag bort det, så jag får väl göra det nu då istället kanske. Så får vi väl se om det är bra eller inte, men det är det nog kanske. Men i alla fall så ses vi sen i nästa video.